Tack, herr talman. Vi tror ju inte på någon onödigt stor stat, vi socialliberaler. Men vi tror fullt och fast på en stark och empatisk stat när den verkligen behövs. Men när jag tittar på de senaste årens socialpolitik så tänker inte jag stark och empatisk. Jag tänker kökenmödding. Ni vet de här rörerna av musslor och djurben som 1800-talsarkeologerna hittade och som de trodde hade uppstått liksom av sig själva. Det hade de ju inte. Det var ju stenåldersmänniskornas kökssoper. Föråldrade röror skapade av oss människor. Och precis så tyvärr är alldeles för mycket av svensk socialpolitik, herr talman. Det är helt oacceptabelt när de här föråldrade rörorna just är också skapade av människor. Precis som kökenmöddingarna. Det borde finnas betydligt mer de senaste åren, men även i denna budget. För äldres frihet, för utsatta barn. Barn som utsätts för våld och övergrepp upptäcks ju inte ens alltid idag. Och när vi blir äldre så får vi fortfarande alldeles för lite inflytande över våra egna liv. Det är obegripligt, herr talman. Vi liberaler föreslog många miljoner till utsatta barn. Miljarder mer till äldreområdet. Dessutom 100 miljoner kronor till en nationell strategi mot ofrivillig isolering och ensamhet. Den här ensamheten som gör så många människor sjuka. Helt i onödan. Men inget av det här blir verklighet den här gången. Så har vi sjukvården, herr talman. Anställda måste ju kunna byta jobb. Och sjuka människor måste kunna välja vad de tycker är tryggt att få sin vård. Vi måste sluta sätta systemet framför människan. Vården måste ju utformas efter individen. Vare sig hon är patient eller medarbetare eller anhörig. Och vi liberaler, vi vill just det. Men istället har vårdköerna vuxit. En del människor har haft svårt att få vård överhuvudtaget. Och därför föreslog vi 1,25 miljard till nära vård och vård i tid redan 2019. Det är mycket pengar. Det skulle räcka till en statsministers lön i 600 år om vi hade haft en statsminister. Men vi tror att det är helt nödvändigt. Och vi ville också att staten skulle hjälpa till mer när det gäller att finansiera flera 100 ytterligare husläkare så att de får tid att lära känna sina patienter. Vi föreslog 250 miljoner till IT som hjälper de människor som jobbar i vården istället för att hindra och sätta kroppen för dem. Och varje anställd måste ju känna under sin arbetsdag att de gjorde rätt. Som valde just den utbildningen. Och därför avsatte vi ytterligare 2 miljarder för att ge landstingen tid och råd och se över arbetsmiljön och rollfördelningen i sjukvården. Herr talman, det finns en grupp som jobbar hårt i sjukvården men som faktiskt inte har några arbetsvillkor överhuvudtaget. Och det är de anhöriga. Och vi vet ju att var fjärde anhörig själv blir sjuk idag. Så jag önskar innerligt att vårt stärkta anhörigstöd hade blivit verklighet. Men den allra största kökenmöddingen av alla på det här området, det är nog ändå funkispolitiken. Det fattas nära på 2 miljarder i både Socialdemokraternas övergångsbudget och i MKD-budgeten för att det ska bli självklart för människor med svåra funktionsnedsättningar att kunna och att handla, träffa vänner eller ens klia sig själva på ryggen. Och jag tycker det är en skam år 2018. Och här hade Liberalernas budget gett människor mer frihet. Men herr talman, nu räcker ju inte pengarna till alla våra liberala förslag så jag kan inte reservera mig för dem här idag. Utan jag lägger istället fram ett särskilt yttrande om alla de här föråldrade rörorna som vi behöver städa bort. Där jag skriver att för den som blir sjuk och behöver vård och den som lever med en funktionsnedsättning och behöver frihet, för barn som far illa och för människor som vårdar en anhörig eller som behöver stöd som gammal, för dem hade vår liberala budget gjort skillnad.
För det finns vare sig tid eller plats för några kökenmöddingar i svensk socialpolitik. För staten, den ska aldrig hålla tillbaka oss människor eller hålla oss nere. Men den måste ovillkorligen hjälpa oss när vi behöver den. Tack så mycket.